Vi har hamnat här hos det amerikanska lagringsföretaget OCZ på CB 2013. Där vi är vana att se det här företaget borta i hall 16 och 17, lite mer konsumentinriktade komponenter. Så har de nu hamnat i hall 2, väldigt businessinriktat. Bredvid oss har vi IBM serverdivision och även Dells företagslösningar. Och då har vi alltså OCZ här också. Det är för att de skiftar väldigt mycket fokus nu från konsumentmarknaden till enterprise. Väldigt mycket företagslösningar, det är tydligen där det är mycket högre lönsamhet och det är mycket lättare att konkurrera i det segmentet. OCZ kommer dock inte lämna konsumentmarknaden helt och hållet, men de kommer skippa alla low-end-enheter. Det vill säga de har väldigt svårt att konkurrera med Samsung, med Intel och med SanDisk som gör egna NAND-minnen. De kommer ha kvar fyra stycken enheter för konsumentmarknaden. Det handlar om Vertex 3 med 20 nanometer minnen, det handlar om Vertex 4, det handlar om Vector och den kommande PCI Express-lösningen Vector PCIe som även demonstrerar i ett prestanda-demo här bredvid oss. Den här enheten kommer kosta ungefär 15-20% mer än Revo Drive 3. Den kommer då prestera lite bättre med komprimerad data eftersom den använder en helt annan lagringskontroller. Ska dyka upp i juni då enligt OCZ. I övrigt ser det inte ut att komma så jättemycket mer på konsumentmarknaden från OCZ under året. De kommer att sikta på att få ner till mindre nanominnen då, till exempel 20 nanometer, 19 nanometer för att få upp helt enkelt marginalerna för att det är billigare att tillverka sådana. Men ja, det var i alla fall OCZ på CB 2013. Jättemycket enterprise. Konsument kommer finnas kvar, men det är mycket, mycket mer slimmat sortiment då.